den farliga resan. I morse var Susanna på fasansfullt humör och grälade på katten. Det är ju så man gör. För den var rysligt gammal, dessutom var den lat. Den hörde till de katter som bara älskar mat. De satte sig i gräset och hade det så skönt. Susanna sa det genast, jag gillar inte grönt. För allting som är tråkigt ser ut som det ser ut. Igår, idag, imorgon och det tar aldrig slut. Jag skulle bara skratta om det farligaste kom och allt blev mindre tjatigt och just precis tvärtom. Hon ville inte se ett skvatt och minst av allt sin katt. Hon lade sina glasögon i gräset där hon satt. Och där försvann de i en blink. Helt plötsligt kom de bort. Istället låg där nya av en mycket märklig sort. Katten sov så fet och from med tassen under kinden. Ängen var fullkomligt tom. Där viskade blott vinden. Då, genom sina nya glas, såg hon en hisklig syn. Den gamla katten blev enorm. Den växte upp i skyn och fräsande den stack iväg på egna äventyr. Med tänder som en tiger och med ögon som en fyr. Lilla katt, jag ångrar mig. Förlåt mig, skrek Susanna. Jag är inte arg på dig. Jag ber dig om att stanna. Hon sprang till skogs och ingenting såg ut som hon var van. För där fanns ingen mossa, inte minsta lilla gran. Hon tittade och tittade, men faktum var tyvärr att hon såg hela skogen som ett djupt mangrovekärr. Och Susannas spegelbild i kärrets svarta vatten var i uppsyn lika vild som hos den arma katten. Det kravlade i gyttjan som av annalkande fjät. Då skrek Susanna, ormar, oh, det hemskaste jag vet. Här kan ju ingen vara mer än högst en halv minut. Förresten vill jag glömma bort hur otäck jag ser ut. Lite tröst i någon mån att det var bara snokar. Men på flykten därifrån hon sprang i stora krokar.